året med start nummer 2, Pontus Tideman ifrån SMK Eda. Och så är det Ramona Karlsson som kommer upp till andra platsen. Vilken körning där borta utan Ramona upp till andra platsen. Det är på startplattan, ja där har vi då Peter Hedström från Finnskoga MK. Vi har inne på startplattan Raymond Nilsson ifrån insidan för Andreas Karlsson på andra spåret. 23, det är Timmy Hansen ifrån Götene Motorklubb. 3 inkörda poäng i första omgången. Tummen upp för Adalys första startväg. Ja, det är jämnt i vägstarten. Tideman kommer in på insidan. Tideman ska kunna ta den förbi. Framledning för Niklas Eriksson ligger på andra platsen. Petter Häggman ligger på tredje platsen. Kristoffersson har... det är inte sant. Kristoffersson drar en drivaxel till. Han har börjat säcka. Och så rullar Thomas Forslöv! Thomas Forslöv rullar i målböje! Inför den andra hitseger utav två möjliga. Daniel Wallén, varma applåder! 9 poäng i bagaget. Och så missar han upp i chikanen och rullar! Klart för start, damernas Aker och Engel Kvaster 2014, och så åker vi in i mot målböjen. Sigurd Engel Kvaster start, klass 2014 heter Sandra Hultgren, SMK Eda. Ja, fan vad gött. Klart för start, Engel Kvaster 2014. Och kolla svärd, nu blir det attack på Sebastian Eriksson. Så det är riktigt fulladdning, men nu närmar sig. Han närmar sig borta, Sven närmar sig. Sven närmar sig rejält. Svärd vänder på yttersidan. Svärd kommer!